I Sinding Sessions rör vi oss vanligtvis i traditionella inspelningsstudior med enorma mixerbord och stora kontrollrum. Idag är det någonting helt annat. Vi befinner oss på Stora Essingen, ett stenkast från Stockholms centrum. Den här 73 hektar stora ön är odödliggjord, dels för att Claes Östergren har skildrat den så fint i sina böcker och dels för att Robert Wells en gång bott här. Men också för att det sedan 2,5 år tillbaka är hem för en av Sveriges mest osannolika orkestrar, nämligen Slagsmålsklubben. Här, på nummer 2, och det bor och arbetar de allihop. Och eftersom det snart är historia, eftersom de är på väg härifrån, precis som de lämnade Berlin en gång i tiden, så tänkte vi passa på att spela in i deras studio, nämligen det här lilla garaget här bak. Kan inte ni berätta lite, vad är det som händer här idag? Idag har vi fått finbesök som ska spela in tv här och filma när vi spelar. Här inne i vårt garage där vi spelade in vår skiva, The Garage. Det är roligt så man ser, här finns en illustrerad bild av garaget. Och här är alltså... Ja, det är ju samma byggnad. Ja. Exakt. Det var lite för att kamouflera adressen helt enkelt. Ja, men det skets ju idag. Men det här ser faktiskt mer likt ut garaget än vad garaget ser likt ut sig själv. Och vad skiljer den här situationen från när ni är i studio, när ni spelar in? Ibland är det exakt så här, men ibland inte så mycket kanske. Nej, inte så mycket. Det är rätt likt. Ni spelar oftast in tillsammans. Det är inte någon som går in och lägger... Alltså nu gjorde vi till den här skivan att vi tog de låtarna vi hade som vi tyckte kändes så där, så satte vi upp allt exakt så här och spelade in dem igen. Och så blev det bra och roligt. Jag tror att det var en samling låtar som alla hade gjort på lite varsitt håll. Sen för att försöka få en enhet så gjorde vi så. Satte upp allting och spelade. Ja. Det tog ju också 5 år innan den kom. Ja, det gjorde ju det. Man ska inte stressa fram såna här saker. Det måste få ta en hel livstid om det behövs. Vi borde nog stressat lite i alla fall. Ja, in med i garaget nu så.
Vad sa ni när ni kom hit för 2,5 år sedan och hade hittat det här efter... Då hade ni varit på sån mellandestination i Norrköping och så efter Berlin som ni bodde i ett tag. Ja, vi tänkte så här, det här ser ju jättestort och nice ut. Så slog vi till bara. Ja. Passade. Vad var det första slagsmålsklubben gjorde när ni gick in innanför entrédörren? Vi satte oss på Björns rum för det var så jävla kallt. Ja, vi fick inte igång värmen ordentligt. Björn hade det minsta rummet så vi satt där inne allihopa och du försökte få upp värmen. Och huttrade? Ja, det gjorde vi faktiskt. Det var helt förskräckligt. Jag kommer ihåg första natten jag sov i mitt rum så fick jag inte igång värmen så jag fick ta min datorladdare och ha den. Värma mig på datorladdaren. För att det var så jävla kallt. Den enda värmekällan jag hade. Ja. Det här är alltså huset där hela slagsmålsklubben bor. Knackar och går in. Men hur är det uppbyggt? Det är liksom, alla har varsitt kryp in och sen så är det studios också. Jag har till exempel ett stort rum med studio i. Och alla har väl studio på sitt... Kim har en studio på sitt rum. Och Hannes hade en på sitt rum innan han flyttade. Och jag har ju en på mitt rum och du har ju en i källaren. Studios är så jävla... Det är som... Ja, det är aldrig så cementerat liksom. Det är var man ställer sitt ljudkort och vad det finns ett par studiemonitor och kanske ett mickbås liksom. Som en walking studio, som en walking closet fast. Ja, men lite så. Ja, men det där att gå in i studion, det är lite, det är en rätt sjuk. Gå upp i studion. Bandet ska gå in i studion i höst. Är hela nya skivan inspelad här i huset eller ute i garaget? Vi har spelat in plattan 3 gånger. Ja, hela skivan gjordes klart i huset. Och sen när den väl var klar så gjorde vi om hela skivan en gång till i huset. Med mycket mer live och mycket mer, inte lika mycket så här pill på något sätt.
Session, 4 sånger med ett band vi tycker mycket om. Dagens ljud rattas av Niklas Berglöf, han står där borta högt koncentrerad. Och här står Slagsmålsklubben. Man blir lite nyfiken, händer det någonting med sångerna? Liksom, jag hör ju vissa små förändringar jämfört med hur de låter på skiva. Och så, men händer det någonting här nu när ni... Alltså, en av anledningarna att vi spelade in skivan igen är ju för att när vi spelar så här mycket och ut och turnerar så blir låtarna bättre sen efter ett tag när man har spelat dem länge och lärt sig så här lite nya olika knorrar. Johnny har lärt sig någon skit på basen här som är asflippig liksom. Och då när man har spelat ett tag så känner man ju att vad fan, det där skulle varit med på skivan. Så det är därför vi har typ försökt hitta de där knorrarna. Det blir lite mer liv i det. Liksom. Lite extra liv. Men jag tror att om man håller på att spela samma låtar hela tiden så vill man göra någonting lite roligare. Inte bara stå och spela exakt samma sak varje gång. Sen så om det är på gott eller ont. Förhoppningsvis är det ingen i publiken som märker att man spelar lite annorlunda. Och förhoppningsvis är det ingen i bandet som märker att man spelar lite annorlunda. Fast man märker själv att man spelar lite annorlunda. Då är det lite skönare. Har ni inte fått höra några gånger att folk tror att ni bara står och liksom fake-trycker på knapparna? Jo. Det var... När var det? Typ 4 år sedan. Ja, det var Erland Öje som tyckte vi skulle ha... Han tyckte egentligen vi skulle ha typ olika stationer med kameror uppe på. Som visade allting bakom. Vi har inte kommit så långt så att vi har fixat kameror än. Men vi är på god väg. Vi har plan. Ja, men förut hade vi bara ett tjockt, långt bord, 6-7 meter. Och nu har vi delat upp det så vi har 3 1 gånger 1. Som man ser oss lite från sidan i alla fall. Ja. Men det får nog bli kameror till nästa. Jag har skaffat en jätteduktig VJ och sån VJ-snubbe som är jättebra på och massa teknik och sånt. Och projicera och sånt. Så det blir nästa projekt att skaffa så att varje bord har en kamera uppifrån så man ser alltihopa. Bevis. Ja, precis. Men när man ändå blir anklagad för att spela playback då kan man ju lika väl göra det. Ja. Varför gör vi inte det?
försöker laga vår rökande häst med laserögon. Har ni gett några sådana här trädgårdskonserter tidigare eller blev den här garagespelningen den första liksom inför? Nej, vi har faktiskt gjort en del grejer. På Slagsmålsklubbens releasefest så spelade vi i garaget för våra kompisar. Adam Tensta har kört här i trädgården när vi hade vår klubb med Mike Snow på Strand. Och nu i helgen så gjorde jag och Herbert något sorts framträdande också i trädgården. Tillsammans med Norrköpings proggbandet Blå Häst och två av tjejerna i Volcano. Gamla Those Dancing Days. Just det. Hur är det med grannsämjan här annars? Vår hyresvärd berättade precis att vi hade fått klagomål från grannarna nu. När han ringde senast i tisdags eller när det var. Men det visste inte jag om. Det är ingen som har sagt något. har framgått riktigt. Det är inte, Men inte när vi man är har haft förvånad. fest innan så har vi gått runt i grannskapet lite och knackat dörr och så här, försökt med lite goodwill. Ja. Och det var rätt fett liksom. Det kom ner någon tant här uppifrån som var med på en fest. Jag tror Adam Tensta spelade i trädgården och sådär. Och hon var med på festen och det var fett liksom. Men det är nog den enda. Hästen lagar. Jajamän. Det var bara batteriet alltså. Det här är första gången på hur många år? Jag vet inte, minst 4 eller någonting. Alltså full kraft. Ja, om de går på full kraft, det var länge sedan. Ja, det där går ju då på... Ja.
Jag kliar upp efter att han har spelat på någon Ålandsbåt. Är den donerad? Ja, vi frågade om han ville ha något utbyte. Den han ville ha var ett boktips eller sådär. Jaha. Han har fortfarande inte fått ett boktips, tror jag. Ni kan ge det till honom nu. The Passage av Justin Cronin är jäkligt bra. Ja. Där har vi den. Men du Niklas, berätta om den här dagen. Vad har du varit med om? Ja, vi har ju spelat in här hela dagen egentligen. Så jag åkte ner från Söderköping vid 6 i morse. Kom hit och rigga upp ljudet då. Så jag har spelat in gigget. Ja. Och kunna ge er ett fint ljud i efterhand. Mixat och klart. Och hur har det gått? Fantastiskt. Ja. Det var länge sedan jag hörde dem spela så här fint. Hörde du någonting nytt med dem idag? Men mer lite punkare än vad det har varit tidigare. Sådär. Lite rivigare. Det är grymt. Fantastiskt. Niklas han sa att det var lite punkare idag. Nej, men det kan jag absolut hålla med om. Det hände något speciellt när ni stod nere i The Garage. Vet inte. Vi har nog inte gjort det där någon gång tidigare på så pass egna premisser, tror jag. Hur summerar ni dagen? Den har varit jävligt grym. Vi satt oss ner och funderade på hur vi kunde bli ett populärare band. Och kom gemensamt fram till att en rökande häst med laserögon var lösningen. Och det var lösningen också. Det var sjukt. Men... Har ni utvärderat liksom hur det gick? Alltså före och efter den rökande hästen? Alltså det enda man kan mäta är ju publiksiffror. Och de har blivit större efter den rökande hästen. Så man kan tydligt se att den har varit en bidragande orsak till framgången. Framgångshästen.